Det finns lite att jobba med. Han sa att du har många år kvar på den här algoriden innan den inte går igenom. Ja, det känns ju som att det är någon som har fått del av det här någonstans. För att hela liksom, befolkningen åker på 30 år gamla bilar som inte skulle gå igenom längre. Mm. Då skulle de inte få vara politiker längre. Ja, men det är lite så. Thank you.